pretty lover. Precis så där vill Kuznetsova komma åt. Bra spelat. Och det är helt... Vilka returer av Vaidisova i det gamet. Mycket i USA. Jag vet inte om det stämmer, men jag kan tänka mig det. Spela med den här tydligheten och så här effektivt, då är ja, kanongen och det är precis så hittar hon den öppna ytan igen. Ja, hon hittar in, det är inte en helt ren träff där. Fint, smart, kort. Nej, fina placeringar. Mycket bra. Det är så starkt. Ja, sköter det här så bra, Vaidis. Ja, det är så bra. Den för dagen, men den tredje i damklassen. Två spelades färdigt igår. Det är Vaidisova som jagar nu i an... Lugna, bra förberedelser. Det är jättefint. Jätte. Lika. Dra upp tempot där med sin backhand. Ja, fint servande. Bra precision. Och då... Igen långt in i banan för att trycka på returen. Och den returen ifrån Vaidisova är lång. Ja, vad fritt hon släpper igenom den fåran returen. Mycket. Verkar söka de korta kross. Ja,
blir det tidigt break för Svetlana Kuznetsova. Tålmodigt bygger hon upp, den skaffar sig bättre. Två tillslag, så vill hon helst ha det. Hon fick det. Oj, väldigt snäv marginal. Bra gjort. Hon vräker sig igenom grundspelet där. Men sen... Visst är det där bra gjort då? Vaidisova tillbaka oftare nu. Jag tycker att hon är en bättre spelare nu än hon var då. Bara det att tennisen har utvecklats. Uppvisning. Den döms in, men Kuznet. Och den tar. Längst ut på. Det är så bra gjort. Vilket självförtroende hon verkar. Snodde Kuznet så var ett recept från Vaidisova. Strålande game. Kaxigt servegame, 5-3. Oj, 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 vilken tur hon har. Tre matchbollar räddar hon. Reducerar till. Den duellen spelas i ett jättehögt tempo. Det är en jättestark insats det här av Svetlana Kuznetsova. Imponerande vändning, och vändningen kom i början av andra set när hon var riktigt illa ute i några egna servegrepp, men bet ihop, var tuff och modig och klarade av att hålla dem. Sen hade Vaidisova en minisvacka, hon tappade sin serv sen i mitten av andra. Sen dess